Varmt välkomna till Bang & Olufsens investorpresentation, där jag, Christian Thier, som är CEO, och Nikolaj Wendelboe, som är finansdirektör, kommer att ge insikt och bakgrund till varför vi gör den här kapitalutvidgelsen och vad vi har gjort i transformeringen utav Bang & Olufsen. Så vi har satt ihop en kort presentation där vi ska redogöra för varför vi gör det här och vad vi har gjort på Bang & Olufsen och vad vår strategi är. Vi har satt ihop ett starkt ledningsteam på Bang & Olufsen och vi har byggt upp ett ledningsteam som består av 12 personer. Och vi har tagit våra kunder, vi har tagit våra regionala organisationer in i ledningsteamet som inte var fallet förut. Detta allt för att komma närmare våra kunder och våra marknader och för att sälja mer produkter. Vi har också tagit in vår produktledning i vår ledningsgrupp, också för att komma närmare produkterna, för vi är ett produkt- och ett försäljningsbolag. Och det är de två sakerna vi ska fokusera på när vi går vidare med Bang & Olufsen. Om vi tittar på vad som har föranlett den här kapitalutvidgelsen, så har vi börjat med transformationen redan när jag började. Vi har börjat med att sätta en stark organisation på plats. Vi har börjat med att göra en kostnadsreducering och i kvartal tre så såg vi redan flera goda resultat utav de insatserna och de förändringarna som vi hade börjat göra. Men sen kom corona och covid-19, och det gjorde givetvis att vår marknad stannade av, våra affärer var stängda och vi såg det nödvändigt att förstärka vår kapitalbas och fråga aktionärer då om en kapitalutvidgelse för att säkerställa att vi kan utföra och exekuta vår strategi och ta Bang & Olufsen in i framtiden. Om vi tittar på Bang & Olufsen och tittar på ett snapshot utav Bang & Olufsen, var vi är, och tittar på de 9 första månaderna utav året, så ser ni att vi omsätter 1,7 miljarder. Vi säljer i huvudsak i Europa och i Asien, och vi har en stark brand licensing-affär. Vi har ett stort antal monobrand-affärer. Vi har också ett stort antal multibrand-affärer som ni ser på den här bilden. Så vi har en god representation i Europa och en god representation i Asien, och vi saknar en del som vi behöver jobba med i Amerika. Under de senaste 10 åren så har Bang & Olufsen gått igenom en stor transformation. Många utav de sakerna som Bang & Olufsen har gjort under de 10 åren tar vi med oss in i vår nya strategi. Vi har gjort en asset light, som vi kallar den, affärsmodell där vi har många partner som hjälper oss att bygga våra produkter, producera våra produkter. Och det gör att vi har en flexibilitet när det gäller kostnadssidan, men också en flexibilitet att öka volymerna om vi behöver öka volymerna. Och det tar vi med oss in i vår nya strategi också. Sen har vi ett fantastiskt och enormt ljudkunnande på Bang & Olufsen, och inom hela Danmark har vi denna kunskap. Den tar vi också med oss, och vi har våra egna laboratorium i Struer som är helt unika, världsunika, och vi ska fortsätta använda dem och fortsätta göra världens bästa ljud med Bang & Olufsen. Sen har vi ett helt unikt varumärke som är positionerat på ett sätt som ingen annan egentligen kan positionera sig för. Vi har ett luxury brand som vi ska fortsätta bygga på och ta med oss in i framtiden. Vi har också ikoniska produkter. Det finns många ikoniska produkter där ute. Ni har säkert en hel del hemma hos er också. Vi ska fortsätta tillverka de här ikoniska produkterna, och vi ska vara stolta över den historien vi har. Och vi ser också att våra Bang & Olufsen-produkter lever länge i hela världen, har en mycket längre livslängd och livscykel än andra konkurrenters produkter har. Och det ska vi fortsätta bygga på, för det är också bra för vår miljö och för vår framtid. Sen har vi, som jag nyss var inne på, ett helt unikt distributionsnät med monobrand-affärer, med multibrand-affärer och med en online-plattform som vi också ska ta med och fortsätta bygga vidare på. Och i tillägg till det så bygger vi även en enterprise- eller företagsverksamhet som jag kommer tillbaka till alldeles strax. Så om vi går in i vår strategi nu, så kortsiktigt så handlar vår strategi om att tjäna pengar. Och vi har satt ett fokus på att tjäna pengar.
Och i det här huset som ni ser så börjar vi med ett att minska vår kostnadsbas. Och vi har annonserat att vi ska ta ut 175 miljoner i kostnad. Det är steg nummer ett. Steg nummer två är att fokusera på de länderna där pengarna finns och där vi kan tjäna pengarna snabbast och med störst sannolikhet. Och då har vi fokuserat på sex länder. Sen går vi vidare till våra produkter. Det är viktigt att vi fortsätter bygga en produkt plan som tar oss in i framtiden, men det är också lika viktigt att vi rättar till en del utav de felen som vi har haft i våra produkter som vi har lanserat redan, och det kommer vi också göra. Sen om vi går till Kina så har vi en enorm marknad i Kina. Det är vår största marknad idag, men Kina är enormt och har en enorm potential, och Korea lika så. Så vad vi behöver göra här är att stoppa in mer folk, mer resurser för att erövra denna enorma kontinent. Och sen brand partnering och brand licensing. Det är en viktig del av vår strategi idag. Det kommer fortsätta vara en viktig del av vår strategi imorgon. Och vi har flera stora möjligheter i brand partnering och brand licensing. Och vi har precis igår annonserat att vi samarbetar med Xbox och ska börja ett samarbete med Xbox. Sen som jag sa sen första dagen här, så har jag sagt att vi ska fokusera på sales and marketing, och det ska vi fortsätta göra, för vi har bra produkter, så vi behöver tala om det för hela världen. Sen ska vi fortsätta med att bygga vår digitala plattform och göra vår digitala plattform än starkare, för det är ett sätt för oss att nå ut på ett kostnadseffektivt sätt till hela världen och tala om hur bra produkter och hur bra ljud och hur bra design vi har. Och sen sist men inte minst så handlar det om våra medarbetare på Bang & Olufsen, att vi alla är motiverade, att vi alla brinner för den här uppgiften och är passionerade för den här uppgiften. Och det känner jag att vi har, och vi ska fortsätta se till så att vi har det genom hela vår strategi. Så vid sidan av huset, som är för att vi ska tjäna pengar, så har vi tre andra stora möjligheter. Om vi börjar nerifrån upp så har vi en stor möjlighet med vårt affärssegment, där vi försöker hitta stora affärsmöjligheter med stora partners, och vi har en hel del diskussioner på gång och som kommer ta tid, men där vi har en fantastisk möjlighet. På liknande sätt så har vi en fantastisk möjlighet att vinna distributionspartners och andra partners som hjälper oss att ta våra produkter ut i hela världen. Vi har skrivit ett kontrakt med Aspis redan som täcker 22 länder i Östeuropa, där de gör vår distribution i de här länderna. Och de jobbar redan ihop med Apple, de jobbar redan ihop med LG, de jobbar redan ihop med andra stora varumärken. Så det kommer hjälpa oss att stärka Östeuropa så att vi kan fokusera på de åtta länderna som vi ska göra. På samma sätt så har vi en diskussion om Nordamerika och försöker hitta en partner som kan hjälpa oss att expandera på den nordamerikanska marknaden på ett snabbare sätt. Den tredje möjligheten vi har, det är för de välbeställda. Och här har vi inte tidigare på ett systematiskt sätt jobbat med marknadsföring mot det här segmentet. Och nu sätter vi in ett program där vi kontinuerligt jobbar mot att leverera vårt budskap till de välbeställda och sälja mer, framförallt utav vår stage och flexible living-kategori. Så om vi går vidare och tittar på våran position i världen, så har vi en unik plats när det gäller blandningen mellan consumer electronics eller konsumentelektronik och luxury. Det finns ingen annan som är i den här sweet spoten. Det finns ingen annan som kan ta den ifrån oss. Det finns ingen annan som kan bygga upp den mer än att de gör det under 100 år. Men då vill de fortfarande vara 100 år efter oss. Vi har gjort det här i 95 år. Det här är vår plats. Vi kommer fortsätta bygga vår produkt och vårt erbjudande kring den här platsen. Men vi kommer göra det på ett sådant sätt att vi kommer ha ett erbjudande som är good, better och bäst när det gäller vår produktstrategi. Och vi kommer fortsätta givetvis att bygga det på ljud och på design och på vårt skickliga hantverk som vi har haft i våra produkter. Så vi går vidare och tittar på de kundgrupperna som vi ska sälja våra produkter till, och nu går vi in lite mer på lång sikt, så kommer vi börja bygga produkter och erbjudanden för fyra kundgrupper. Vi har generation Z, vi har karriäristerna, vi har de som vi kallar för de väletablerade, och sen har vi de som är de riktigt förmögna i världen. De fyra kundgrupperna bygger vi erbjudanden för, vi försöker förstå de fyra kundgrupperna, och sen bygger vi produkter för de fyra kundgrupperna, och vi bygger också en distribution och marknadsföring för att träffa mer rätt, och det här kommer hjälpa oss att sälja mer och bli mer effektiva när vi går ut på marknaden. Tittar vi vidare sen så kommer vi fortsätta behålla våra tre kategorier on the go,
flexible living och staged. Och de är viktiga allihopa. Vi kommer inte göra avkall på någon av dem. Men som ni ser så kommer vi lägga till att vi kommer ha en limited edition-serie, vi kommer ha en classic-serie och vi kommer ha en bespoke-serie, vilket innebär att vi kommer göra när det gäller classic, vi kommer fortsätta att underhålla våra produkter som finns ute, som har varit ute länge i världen. Vi kommer att göra limited editions för de här kundgrupperna och för de här marknadskanalerna som vi kommer sälja till. Och sen för de då välbeställda, riktigt välbeställda som vill ha en Bang & Olufsen-produkt i en helt annan färg, i ett helt annat material, så kommer vi också tillgodose det behovet. Så på det sättet kommer vi utveckla vår produktportfölj och sen också ha då tre olika prispositioner. En som är mer för good och sen en som är bättre och sen den bästa högst upp. Så det sättet som produktportföljen kommer utvecklas för. Och som ni säkert har sett redan så har vi varit fantastiskt framgångsrika med de tre senaste lanseringarna. Det är de bästa produkterna i världen. De vinner priser för sitt ljud, för sin design. Och det råder inget tvivel om saken att vi vet hur vi bygger bästa ljudet och bästa designen. A1 har blivit en fantastisk produkt som har blivit väl emottagen. Balance har blivit väl emottagen och vunnit priser. Och också vår soundbar Stage har varit helt fantastisk och vunnit priser också. Så att vi vet hur vi gör det här. Vi kan det här. Om vi tittar på sen hur vi ska gå till marknaden och hur vi ska nå ut till våra kunder, så kommer vi fortsätta att bygga vårt sätt att gå till marknaden på samma sätt som vi gjort tidigare. Vi kommer att ha egna butiker, våra monobrandbutiker, utveckla dem vidare. Vi behöver bli mycket starkare på multibrand, vilket vi också håller på att utveckla just nu. Och sen så ska vi fortsätta bygga på den digitala plattformen och vår online-plattform och fortsätta utveckla den vidare. Gör vi det så kommer vi få en väl täckande och väl fungerande distribution i de här 8 länderna som vi fokuserar på. Så att om man sammanfattar så har vi det här i 3 olika faser. Vi har fas nummer 1 som handlar om att tjäna pengar. Vi är väl redan på väg att leverera mot det. Och vi var väl på väg innan corona kom i den fasen också. Sen fas nummer 2, det handlar om att se till så att det här blir robust, att allting fungerar, processer på plats. Och sen fas nummer 3 är att ta det här vidare ut i världen på flera ställen. Och då givetvis säkra Bang & Olufsens långsiktiga tillväxt på det här sättet. Så det här är strategin. Givetvis för strategi så behöver man ha siffror också och man behöver ha en ekonomi. Och det gör mig då nöjet att presentera Nikolaj och lämna över till Nikolaj som kommer att ta sig igenom den finansiella biten av strategin. Tack för det, Christian. Jag vill nu fortælle lidt om den økonomiske udvikling i Bang & Olufsen her i årets første 9 måneder. Det er vigtigt at forstå baggrunden for den økonomiske udvikling, vi har set, det er, at vi er i gang med en transformation af den måde, vi går til markedet på. Vi er ved at flytte os fra at være en wholesale, grossistdrevet virksomhed til at være en retail-fokuseret virksomhed, som er fokuseret på at sælge vores produkter til vores kunder, til slutbrugeren, til dem, der bruger dem i dagligdagen. Og en del af den transformation, den går ud på, at vi sætter mere fokus på, hvordan kunderne aftager vores produkter, og sætter mindre fokus på, hvordan vores partnere, monobrandpartnere, multibrandpartnere, aftager vores produkter direkte for os. Det vi har set historisk, det er, at vi har solgt mange produkter ind til vores retailpartnere. De har så desværre ligget på lager der i for lang tid, som har gjort, at de ikke er blevet solgt ud i samme takt til slutkunderne. Den lageropbygning har vi prøvet at nedbringe i det her finansielle år. Det betyder, at man kan se på vores omsætningstal, at vi de første 2 kvartaler af året har en negativ vækst på 30% i forhold til året før. Men at vi hen i Q3, altså inden coronakrisen indtræft, så en markant forbedring og har en negativ vækst på -14%. Så vi kan altså se, at den strategi, vi har lagt, den plan, vi har lagt for at ændre vores vej ind i markedet, den fungerer. Det har også haft en indflydelse på vores indtjening. Når man kigger på vores bruttomargen, altså hvor stor en andel af vores omsætning, som bliver til indtjening, jamen så har vi oplevet specielt i de første 2 kvartaler af året, at vi har haft en markant lavere bruttomargen, end vi normalt har. Og det har vi haft, fordi vi har for mange produkter på lager, som vi skulle sælge ud til lavere priser end normalt. Når et af vores produkter går end of life, altså at det ikke længere skal være et varigt produkt i vores sortiment, jamen så skal vi sælge det ud,
Og når det er end of life, så sælger vi det typisk ud til lavere priser, og det har haft en relativt stor impact på vores margin i det her år. Det vi dog kan se, det er, at vi har formået at vende underskud til overskud i løbet af året. I Q1 for eksempel, jamen der havde vi et underskud på 30% på vores EBIT-margin, og det er nu vendt til et lille bitte, men dog et positivt overskud på lige godt 0,3% i Q3. Så den plan, vi har lagt for at få vores retail-lager nedbragt, for at få vores egne lager nedbragt, den har altså virket på vores økonomi. Når vi kigger hen over de hovedmarkeder, vi har, som vi inddeler i tre overordnede regioner, EMEA, Asien og Americas, jamen så er historien sådan set den samme i alle tre regioner. Alle tre regioner har været berørt af den ændring, vi har lavet, men dog med lidt forskellig baggrund og på lidt forskellig niveau. Kigger vi på EMEA, som ud over at være Europa, også er Mellemøsten og Afrika, jamen så har vi haft en stor nedbringelse af de lager, der har været ude i retail-led i løbet af året. Og det vi kan se i Q3, det er rent faktisk, at i Vesteuropa, jamen der har vores omsætning været stort set på niveau med Q3 sidste år. Så der kan vi konkludere, at vi har lykkes med at nedbringe de lager, vi har haft. I Asien og i USA, som i høj grad er markeder, hvor vi sælger vores on-the-go-produkter, jamen der har vi kæmpet med salg i uautoriserede kanaler, som er en af de effekter, man ser, når man har for store lager. Det er, at vores partnere de har solgt produkterne via kanaler, som ikke er autoriserede, og der har opstået en prisgæld på nogle af de her kanaler, som har impactet vores omsætning også. Det er noget, vi har arbejdet seriøst med at få under kontrol og få styr på. Og i og med, at vi ikke længere har så stort et fokus på at sælge ud til vores retail-kanal, men har fokus på at sælge til forbrugeren, jamen, så er det også noget, vi ser har forbedret sig. Endelig så vil jeg kigge lidt på vores cashflow og vores frie pengestrøm, vores arbejdskapital og vores likviditet. Det er utrolig vigtige nøgletal for en virksomhed, og har specielt været det for Bang & Olufsen. Som I kan se på den her slide, jamen så har vi hele sidste år og også i det første kvartal i år haft negative frie pengestrømme. Og det har vi haft blandt andet, fordi vi har arbejdet med alt for store kreditter til vores partnere, men også fordi vi har bygget for store lager op i Bang & Olufsen, som vi har skulle nedbringe. Og det er vi sådan set lykkedes fint med her i andet og tredje kvartal, hvor vi har haft positive frie pengestrømme. Og det har vi blandt andet haft, fordi det lykkedes os at nedbringe vores egne lager, samtidig med, at vi har nedbragt vores debitorer markant i den samme periode. Og det betyder også, at vores likviditet og de penge, vi har i kassen, jamen det har vi fået stabiliseret fra det store fald, vi så i 2018-19, hvor vi brugte over en halv milliard i likviditet, til at vi rent faktisk her i Q2 og Q3 har kunne opbygge lidt på vores likviditet igen. Men når vi kigger på forventningerne til det finansår, der hedder 2019-20, så er det jo klart, at coronakrisen, som jo indtraf i vores fjerde kvartal, faktisk i slutningen af vores tredje kvartal, jamen det har selvfølgelig en stor betydning for, hvordan vi ser året slutte. Så der er ingen tvivl om, at vores fjerde kvartal kommer til at være påvirket kraftigt både på omsætning og indtjening og på frie pengestrømme af coronakrisen. Coronakrisen har betydet, at en lang række af vores markeder har været lukket ned på forskellige tidspunkter, men for eksempel i april måned, hvor både Asien og Europa var lukket ned på én gang, jamen der var over 60% af vores butikker faktisk lukket. Det betyder, at vi for året i år forventer en samlet negativ omsætningsvækst på mellem 20-29%, men som jeg tror, vi godt kan fastslå, kommer til at ligge i den lavere ende af det spænd. Det samme gør sig gældende for vores EBIT-margin, som kommer til at ligge på mellem -10% og -15%, men igen også i den lavere ende. De frie pengestrømme, dem forventer vi kommer til at ligge mellem -200 og -350 millioner kroner. Her forventer vi at ligge i sådan midten af intervallet, blandt andet fordi vi har kunne gøre brug af nogle af de hjælpepakker, som den danske regering har fremlagt i forbindelse med coronakrisen. Og det har vi egentlig sat stor pris på at kunne.
Når vi kigger på vores forventninger til det næste finansår, der har vi været ude med nogle forløbige forventninger i forbindelse med, at vi har annonceret den her kapitaludvidelse. Og vi forventer til næste år en omsætning på ca. 2,2 milliarder. Vi forventer et EBIT på omkring minus 100 millioner kroner og frie pengestrøm på omkring minus 200 millioner kroner. Det er klart, at når man kigger ind i næste år, så er det svært at sige noget sådan meget præcist omkring den økonomiske udvikling. Der er selvfølgelig flere forhold, der gør sig gældende, men det allervigtigste, det er coronakrisen, som det stadigvæk er svært at spå præcis om, hvordan kommer til at udvikle sig. Vi tror på, at vi med den udvikling, som vi ser i øjeblikket, og med de forventninger, vi har til verdensøkonomien, så kan vi lave omkring de her 2,2 milliarder i omsætning. Men det er også klart, at i en situation, hvor coronakrisen bliver dybere, bliver værre eller bliver længere end det, som vi forudsætter på nuværende tidspunkt, jamen så kan vores omsætning risikere at falde i forhold til det, vi ser i år. Men vi har også kigget på, hvor vi ligger i forhold til at kunne få en break-even på vores indtjening. Og det vil vi få ved cirka en omsætning på 2,4 milliarder. Så det er selvfølgelig klart, at som Christian også var inde på, det er det, vi går benhårdt efter at kunne levere i løbet af den her strategiperiode, det er at få vores indtjening tilbage i positivt territorie. Den næste slide, den viser udbudsstrukturen for den transaktion, vi netop har annonceret. Jeg vil ikke bruge så meget tid på den, men i stedet for gå til en slide, der sådan i overblik viser, hvad det er, vi har tilbudt vores aktionærer. Vi laver nu en aktieemission med fortrækningsret for eksisterende aktionærer. Det vil sige, at alle eksisterende aktionærer har mulighed for at tegne nye BRO-aktier før alle andre. Og det foregår rent praktisk på den måde, at man som aktionær i sit depot for hver BRO-aktie, man har i dag, får to retter til at tegne nye aktier. Hver af de her nye retter giver mulighed for at tegne en ny BRO-aktie. Det vil sige, at for hver BRO-aktie, man har i dag, kan man tegne to nye aktier. Prisen på de nye aktier, den er 5 kroner per styk. Og hvis man ønsker at gøre brug af sin mulighed for at tegne nye aktier, jamen så skal man tage fat i sin bank. Der er også mulighed for, at man ikke ønsker at gøre brug og tegne nye retter, nye aktier ved hjælp af sine retter. Hvis man ikke ønsker det, jamen så er det vigtigt, at man får solgt de retter, man har fået tildelt. Den 9. juni, jamen der fik man de her retter i sit depot, og derfor man også kunne se, at aktiekursen den 9. juni er faldet relativt meget. Det er helt normalt, og det er simpelthen et udtryk for, at der skal være 3 gange så mange Bang & Olufsen aktier, som der før har været, og det aflejer sig i aktiekursen. Jeg vil gerne slutte af med at sige tak til alle aktionærer for jeres støtte, og håber, at I vil gøre brug af muligheden for at tegne en ny Bang & Olufsen aktie. Tusind tak til Christian og Nikolaj for at give os god indsigt i BO's emission og rejsen fremover. Vi sidder hos BO i Lyngby lige nu. Jeg hedder Ole Søberg, og jeg er formand for Aktionærforeningen, og jeg har fornøjelsen at lave et lidt spørgsmål og interview med Christian og Nikolaj efter den præstation, vi lige har set. Jeg vil egentlig starte sådan lidt overordnet med hele markedet, og i det præsentationsmateriale, I har, der nævner I, at der er et marked på ca. 470 milliarder kroner. Jeg har nu valgt at se det på en lidt anden måde og sige, at der bliver solgt ca. 200 millioner tv-apparater på årsbasis og mindst 300 millioner højtaler på årsbasis. Hvor mange enheder er det sådan cirka, at BRO sælger? Fordi I siger, at I sælger for, at estimatet er for 2 milliarder kroner, så det må være en meget lille andel af de solgte enheder, I så også får solgt. Om jag börjar svara så kan Nikolaj fortsätta. Vår andel är givetvis en liten andel, men vår andel har ett högt värde för oss och det faktum att marknaden är stor ger oss en enorm möjlighet att växa i den marknaden med våran differentiering som vi har, för att vi försöker inte vara som alla andra, utan vi har vår unikhet i vår design, i vår craft och vår sound, och det positionerar vi oss och försöker vara mer del i en blue ocean där ingen annan har varit förut. Men netop det blue ocean, der har, når jeg sidder og kigger lidt rundt og kigger Sonos og Bose og Sennheiser og andre lydsystemer, som findes, og det er mest på lydsiden, jeg spørger nu her,
Hvordan har I tænkt jer ligesom at lave jeres positionering i markedet i forhold til de mest relevante konkurrenter? Mm. Så at, nummer ett, så vinner vi på sound og vi vinner på design mot de konkurrenterna du nämner, så det är good news. Sen så, som jag förklarade tidigare, så försöker vi göra en prispositionering som är lägre, mellan och högre. Så att för alla tre produktkategorierna så försöker vi bygga upp en lägre prispunkt, en mitten och en högre. Men vi slår dem på ljud och på kvalitet. Okay. Nu under præstationen, som jeg lyttede til med interesse, så blev der nævnt flere segmenter og regioner. Jeg har egentlig overvejet at vælge lidt ud et enkelt område, det amerikanske marked. For nu sidder vi her i gode omgivelser. Der er den her højtaler, som er vældig dyr, synes jeg. Og så er der den her væg, som jeg rigtig godt kan lide. Så er der et eksempel på on-the-go-produktet her. Hvis man kigger på det amerikanske marked, så faldt jeg for nogle år siden over en virksomhed, der hedder Restoration Hardware, som havde store problemer, rent økonomisk i hvert fald, som BAU også bevæger sig igennem nu her. De har så haft en rejse, hvor de virkelig er blevet relevante og tydelige på det amerikanske marked. Er det ikke en mulighed for BAU at arbejde sammen med virksomheder som Restoration Hardware, hvor man ligesom kommer helt ind i værdikæden, når folk indretter deres hjem? Restoration Hardware har gjort en fantastisk resa i sig, men de valde också att fokusera bara på en marknad, precis som vi fokuserar nu på färgmarknaden, de fokuserar bara på USA, finns bara i USA. Däremot har du helt rätt i att samarbeta med inredningsföretag, med designföretag, då träffar vi de här fyra målgrupperna som vi pratar om. Då, så att hela vår uppbyggnad av strategin kommer inrikta sig på hur träffar vi de fyra målgrupperna. Och vi vet att en del av dem går på Restoration Hardware, så precis som du säger så vore det en bra partner, men det finns andra bra partner. Ja, fordi man går i Apple Stores, så i hvert fald historisk set har man kunnet få de gamle Play-produkter i den kanal. Så er det også. Men vi har også sagt, at vi jobber igennem vores nye USA-strategi nu. Vi har bytt til en ny ledare i USA som började för 2 veckor sedan. Ja. Och vi håller på att jobba igenom en ny USA-strategi. Den kräver lite mer arbete än vad vi tar fram nu på den här kort sikt. Och också svårare nöt att knäcka. Så därför har vi fokuserat på de marknader som vi redan var starka på, de 6 i Europa och de 2 i Asien. Ja. Nu är det ju något som ligger långt tillbaka från för i var egentligen ansatt, men BAU har ju snart varit börsnoterad i 40 år och kikar man historiskt sett så har aktiekursen haft mycket hög korrelation med salgsudviklingen. Så därför så är det ju viktigt som aktionär att sitta och hålla øje med, hvordan blir salgsudviklingen fremadrettet. Så en ting är hvordan marknaden går, men hvordan du er ny i selskabet. Den kultur, du har oplevet, og den dynamik omkring produktudvikling, som findes, og du godt kunne tænke dig, at den skulle findes i fremtiden. Hvordan ser du egentlig det spille ud i øget omsætning de kommende år? Jeg sa redan när jag började att produkterna är helt fantastiska och det tycker jag fortfarande på Bang & Olufsen. Våra produkter är bra. De 3 senaste som vi har lanserat igen är bäst i sin klass. Men vi har inte varit tillräckligt duktiga på att sälja dem. Så är det bara att konstatera. Och för att bli tillräckligt duktig på att sälja dem så behöver vi fokusera på färre ställen, gå tillbaka till färre ställen och göra allting rätt. För att även om du bara tittar på den tyska marknaden så är den stor nog för oss att kunna ha en god tillväxt. Den schweiziska marknaden är stor nog för oss att kunna ha en god tillväxt. Engelska marknaden också. Så vi behöver inte vara överallt samtidigt. Utan när vi har fått de här länderna att fungera, när vi har fått de här länderna att börja växa, så kommer vi sen gradvis att öka vår footprint. Och det är som Restoration Hardware gör för att komma tillbaka till dem också. De är fortfarande bara kvar i USA fast de har framgång. Ja, för det, nu springer jag måske lite i förhåll till vad jag hade tänkt. För det handlar lite om omkostningarna, men hvis du har en god upplevelse fra Logitech, hvor du var arbejdet før BO, og Logitech var igennem en omstrukturering. Aktiekursen gik fra 5 schweizer frank til, jeg tror, den har været på den anden 50. side 40, eller 50 nu. Så hvad har du taget med af læringer for den rejse, som du kan overføre til BO? Framförallt så måste vi jobba med våra partners och med våra kunder och man behöver göra planer med sina partners och med sina kunder och sen verkställer man den på längre sikt. Så att kommer tillbaka till hur vi gör och hur vi har gjort sales and marketing. Och det finns mycket som vi ska göra annorlunda och gör annorlunda redan nu i sales and marketing. Närmare kunderna, planera bättre och komma överens om hur vi ska sälja och hur många vi vill sälja.
og i virkeligheden også lidt færre kanaler i forhold til det, BO har haft i historisk set. Vi behøver have ret kanaler, men jeg tror, at vi behöver ha fler kanaler och vi behöver rätt kanaler och sen behöver vi stoppa rätt sortiment i kanalerna. Så det innebär inte att alla ska ha hela sortimentet, utan hur vi gör kanaldifferensiering är viktigt, för att man vill vara igång med alla men inte med alla produkter överallt. Och det är en konst i sig, men nu har vi duktigt folk på plats och vi har anställt nya människor i många länder i Europa och en ny Europachef också som är väl förtrogen med hur man gör, som kommer från Logitech för övrigt också. Okay, så du har taget nogle af de gode medarbejdere med. Der er et salgsområde, som er utroligt lukrativt for BO, og det er royaltyindtægterne. Og der så jeg i prospektet nede under risikosektionen, at det er langt fra sikkert, at de aftaler, der findes med HP og med LG Electronics, eller LG-gruppen, at de er givende efter 2021. Kan I give et par kommentarer med på det, hvordan man som aktionær skal læse den her lille risiko? Klamamse. Nikolaj, du kan få börja svara om du. Jamen altså, først og fremmest så samarbejdet med LG er ikke et brand partnering samarbejde, vi har med dem i øjeblikket. Det har vi haft, det har vi ikke i øjeblikket. Det samarbejde, vi har med LG, handler om vores tv og vores samarbejde med dem om tv-skærme, primært til de fjernsyn, vi laver i øjeblikket. Og det er jo samarbejde, som vi løbende fornyer, og føler os fortrøstningsfulde omkring, at vi kommer til at forny det med LG igen, når det udløber. HP, det er sådan en mere klassisk licensforretning, vi har med HP. Den aftale udløber med udgang af det finansår, vi netop har startet op, og der har vi jo også en positiv dialog med HP omkring det videre samarbejde med dem. Fornemt. Hvis vi kigger ned på omkostningerne, så er der nævnt en omkostningsbesparelse på 175 millioner kroner. Jeg har ikke kunnet finde sådan de nærmere detaljer, hvor det er henne. Så kan I løfte sløret lidt for, om det er produktionsomkostninger, om det er udvikling, salg, markedsføring eller administrationsomkostninger, som kommer til at stå for skud? Det korte svar er, at rent regnskabsmæssigt økonomisk, så kommer du til at se det i alle dele af omkostningskategorierne. Og det bliver egentlig sådan nogenlunde lige fordelt mellem salg og produktion og administration. Men det er sådan set ikke det vigtige her. Det vigtige pointe er her, at de omkostninger, vi tager ud i alle led af vores organisation, det er de omkostninger, som er administrative. Det er de funktioner, der er administrative. Det er den del, som vi kan kalde også en salgsfunktion eller en udviklingsfunktion af back-office-delen. Så vi er ikke inde og røre ved det, der egentlig handler om at sælge produkter til vores kunder, eller udvikle egentlig nye produkter. Det er alt det administrative, det er alt det, der ligger bagved, som vi er inde og kigge på i forbindelse med det omkostningsprogram. Og det giver jo så forbedret lønsomhed, så vi skal sådan, som aktionær regne med, at det her lander ned i nærheden af overskud før skat. Jamen det er jo hele ideen med et omkostningsprogram er selvfølgelig at nedbringe vores kapacitetsomkostninger ordentligt set. Noget af det, vi har meget fokus på, det er jo at få bragt balance i vores profit and loss. Der skal man arbejde med omsætningen. Det er en del af det, men vi skal også arbejde med omkostningerne, så vi får den balance så hurtigt som muligt i virkeligheden. Det får mig så ind på bruttomargen, og det er lidt følsomhed over mod omsætningen, fordi hvis BO-aktien virkelig skal komme op og flyve, nu flyver den jo kæmpe fint i dag her den 9. juni, hvor aktien stiger 30% lige før at vi gik i studiet her. Kigger man fremover, så din omsætning, der findes på ca. 2 milliarder, når den nærmer sig 4 eller 5 milliarder, som forhåbentlig bliver en realitet i løbet af en årrække, hvad er mulighederne på, hvad bruttomargen kan blive i den forbindelse? Fordi der er jo en skaler effektivitet på det, jeg kan høre, I har lavet omkring outsourcing af produktion osv. For det første forsøger vi vara i the high end of the market, og på højere delen af marknaden, så vi räknar med, at vi kan holde et højere pris. Även om vi vil vara tillgänglig luxury, når vi gør det, så kommer vi fortfarande have et premium på vårt pris, det är nummer ett. Sen när vi bygger våra produkter och när vi tittar på vår omkostnadssida, så gäller det givetvis att inte stoppa in kostnader som inte värdesätts av våra kunder. Så även i produktdesignen, hur ser den ut inuti, vilken färg ska vi ha, vilka kablar ska vi ha, så det går att effektivisera
hur vi tillverkar produkten, hur vi designar produkten och genom att göra båda och då, så kommer vi tror jag kunna ha en god bruttomarginal framöver. Jag vill inte ge några utsagor om vilken bruttomarginal vi ska ha, men det måste bli bättre än vad den är. Ja, det är jag helt med på. Jag kan inte säga i detaljer vad den blir. Mm. Jeg tror, noget af det, der er interessant omkring udviklingen i vores bruttomarked, det er jo hele den rejse, som vi har været på de sidste mange år på at blive en asset light forretningsmodel. Som led i det, der er en stor del af vores produktion jo outsourcet til partner, og det har vi gjort netop for at kunne benytte de skalafordele, de har i produktionen, selvom vi har en relativt mindre omsætning i øjeblikket, end vi har haft historisk, og vi egentlig også håber på, at vi kan få i fremtiden. Og derfor er vores bruttomarked egentlig på det sæt, der handler om produktionsomkostninger, relativt stabilt udviklende. Men det er jo klart, at jo større vi bliver, jo flere produktionspartnere kan vi få, jo bedre muligheder har vi for at lave gode aftaler med dem fremadrettet. Så der er selvfølgelig en sammenhæng med størrelsen. Nicolaj, du nævnte, at cashflow vil være negativt i det år, vi befinder os i nu her, og så også i næste år. Så det, som man som aktionær må overveje, det er, er der nok i kassen efter den her aktieudvidelse til, at man kan nå tørskud i land hen i 2022, og så fortsætter rejsen forholdsvis på god sættervis derfra? Jamen altså, det er jo et rigtig godt spørgsmål, og det er jo rigtig nok, at vi har lavet negativ cashflow i det finansår, der hedder 18-19, og vi gør det også i 19-20, og nu forventer vi det også i 2021, primært drevet af coronakrisen. Hvis man ser på året i år, jamen, så har vi faktisk lavet positivt cashflow i både Q2 og Q3, så vi havde egentlig fat om det, der skulle til for at have positive frie pengestrømme, før corona indtraf. Det vi jo så har gjort er at kigge på, hvordan er det, at coronakrisen kunne forestille sig at spille ud i forskellige scenarier, og sagt, at vi skal have penge nok i kassen til at kunne gennemleve de scenarier, vi har regnet på. Og det er sådan set på den baggrund, at vi nu har været ude og bede vores aktionærer om 400 millioner kroner yderligere, plus at vi har lavet aftale med vores bank om en kreditfacilitet på yderligere 100 millioner. Så hele det er ligesom designet til, at vi skulle komme igennem 2021 med corona, i en grad, som er svært at forudse lige nu, og også komme ind i det næste finansår med en fornuftig kassebeholdning. Godt, og jeg hører, hvad I siger omkring, hvordan rejsen ser ud fremover. Jeg ved, man kan ikke forudsige detaljerne i det, men de aktieanalytikere, som har gjort sig bestræbelserne og kigget lidt længere ud i fremtiden, de ser så en forbedring i både omsætning og lønsomhed, når vi går ind i 2022 og 2023. På et eller andet tidspunkt, så kommer I jo i en situation, hvis tingene går som planlagt, at der er mere kontanter, end I har brug for. Så er der nogle ændringer i strategien på, hvordan overskudskapitalen skal anvendes fremadrettet? Det er måske lidt tidligt at komme med spørgsmålet, men vi kan lige så godt få det op nu her, så man er klar over det i sin beslutning. Det er en bra fråga, som vi hanterer, når vi kommer dit. Første målet er at ta sig dit, og vi lægger alt fokus på at ta oss dit til en början med. Og jeg brukar säga så her, at man inte tjänar några pengar, då har man bara ett problem, og det är att tjäna pengar. Och när vi har tjänat pengar sen, då har vi många problem, och ett av dem är vad vi ska göra med pengarna vi har tjänat. Godt. Som aktionär så kan man tegne nu her. På kvartalsopdateringerne, hvad vil I foreslå, at aktionærerne holder øje med, for ligesom at se, om succesen den udvikler sig som ventet? Det er ganske enkelt. Egentlig er det jo tilvækst i vores affære at sælge mere på de lande, som vi nu fokuserer kring. Og vi gør alt givetvis for at gøre det så fort som muligt. Og sen hitta vores partners på de andre lande og de andre ställena og udvikle de produkter, som vi har i vår produktplan. Det er selvfølgelig salgsvækst og lønsomhed, men jeg tænkte, er der nogle områder, hvor man skal spidse lidt mere pinden ind og sige, det er det engelske marked eller nogle andre ting? Nej, jeg tror, at de seks Europa-markederne og de to i Asien, som vi har valgt ud, der er det jo, der vi sætter ind hele strategien og fuld kraft på at lykkes. Det indebærer ikke, at vi ikke kommer lykkes på de andre ställena, for vi vælger, som jeg sagde, en partnerplan även för de marknader, så vi kan lyckas där också. Vi kan lyckas i Nordamerika också. Men den här affären som är uppbyggd nu, som jag beskrev den, den sätter vi till verket i de här åtta länderna, de sex i Europa och två i Asien.
Ja, her til slut har jeg et sådan lidt mere personligt spørgsmål til dig, Christian. Fordi hvilken vision eller idé havde du, når du blev kontaktet af BO eller en repræsentant for BO omkring den jobmulighed at stå i spidsen for en dansk audio-video virksomhed? Det kom som en överraskning då när frågan kom. Jag som många andra har också varit en Bang & Olufsen kund och var kär i Bang & Olufsen på 80-talet och hade flera produkter hemma. Sen förlorade jag min kärlek till Bang & Olufsen genom årens lopp och hade inga Bang & Olufsen produkter tills för 2 år sedan. 3 år sedan kanske till och med. Då var det en kompis till mig som hade köpt några Bang & Olufsen-produkter och sa att han hade köpt dem. Och han sa till mig att du måste gå och titta för de har blivit riktigt, riktigt bra igen. Och jag gick och tittade och jag köpte faktiskt några innan jag hade börjat, innan jag ens hade fått samtalet om att börja. Så att när det kom så det är ett ikoniskt varumärke, ett fantastiskt företag. Så jag tog mig en närmare titt och läste igenom alla som du gör också, alla årsredovisningar och kvartalsrapporter. Och jag tillhör nog de som kanske har läst dem, tror jag, absolut noggrannast ihop med revisorerna under de senaste 12 månaderna. Och såg vilka utfordringar som fanns. Och såg också då när jag tittade på mig själv, gjorde en bedömning om kan jag klara av de utfordringarna. Ja. För annars är det ingen idé att jag kommer hit överhuvudtaget. Så att jag tyckte att jag kände igen dem, för jag har sett dem tidigare i mitt tidigare liv. Jag har varit med om 5 turnarounds, startat 5 turnarounds och också då skapat tillväxt i flera tillfällen tidigare. Så att det kändes bekant och så tänkte jag kan bidra till det här. Jag tror att jag kan få det här att fungera. Och med den bedömningen då så ville jag ha jobbet och fick det också faktiskt då, utav Ole och styrelsen. Det lyder godt. Det bliver en spændende rejse. Så med jer to som styrmand, som administrerende og finansdirektør, så glæder vi os til at se, hvordan det udvikler sig fremover. For aktionærerne, som tegner, så er der væsentligt flere informationer på selskabets hjemmeside, så det vil jeg ikke bruge tid på i det her interview. Men jeg vil sige tak til Christian og Nikolaj for, at vi har kunnet låne studiet her, og ønsker god rejse fremover. Tak.